Förenkla uttrycken. Vi börjar med A. Då har vi 3i. Och det är positivt före, så struntar vi i parentesen. Vi skriver som det är. Så tar vi med 7. Och sen nu har vi negativ här, så vi måste skriva negativ 1 istället. Och sen parentesen själv. I där med 1. Då har vi 5i där. Så tar vi med 7. Och då ringer jag in den här. Jag är inte så duktig att skriva 1. Då har jag negativ i. Sen negativ negativ blir det negativ 1 då. Nej, negativ positiv menar jag. Så har vi 4i. Så tar jag med 8. B. Då har vi 5x. Men nu har vi negativ direkt. Så jag skriver negativ 1. Och sen parentes 4x är där med 9. Och sen vi har positiv för parentesen, så vi skriver som det är. Vi behöver inte göra någonting. Nu har vi 5x. Nu ringer jag in den här. Och sen parentes. Multiplicerar jag in den i parentesen. Så negativ 4x. Så negativ positiv är negativ 9. Och sen är där med x super med. Så har vi 5x subtraherar med 4x är ju x. Addera med x är ju 2x. Sen vi har minus 10.